Idag så frågade du dig så här, okej, när startade du, menar, hur har Compilit, hur har det växt? Ja, men det har växt här från december 2021 till december 2022, från 3 till 52 anställda. Och nu är det så här en månad senare och då är det 57 anställda. Ja. Och jag tänker att vi hoppar tillbaks till början. Hur kommer det sig att du började intressera dig för datorer? För jag kommer ihåg, jag började intressera mig för datorer också när jag var ungefär 11, 12 eller någonting sånt där. Men det blev ju ingenting, jag fattade ingenting och gav upp liksom. Men jag tror en stor del av det var att vi växte upp i en så här idrottsfamilj. Så det var väldigt viktigt att gå på alla idrotter och vara bäst på dem. Och hela tiden så såg man pappa sitta vid datorn. Men datorer var helt förbjudet för mig och min syster då. Så var hela tiden så här lockande men förbjudet. Och sen hände det lite olyckor så i familjen och vi fick flytta till min morbror. Och helt plötsligt så fick man hålla på med datorer hur mycket jag ville. Och då blev det ju jätteintressant såklart. Och där någonstans var det intresset. Och du berättade att när vi preppade här lite grann om ett spel som du började spela och började tävla, att det här tävlingsintresset också kom in i datorerna. Ja, men precis. Så då satt jag och min vän och spelade ett spel som heter RuneScape. Och i det här spelet så tävlar man i olika saker. Och min kompis var så mycket bättre än mig. Så då insåg jag att om jag någonsin ska bli bättre än honom så kommer jag behöva spela på nätterna. Och det var ju svårt. Så då hittade jag en grej som kunde spela åt mig på nätterna i det här spelet. Men den kunde inte riktigt göra allt som man ville. Så då var man tvungen att programmera om den så att den kunde göra de saker man behövde bli bra på. Och där kom det in i programmering. Helt plötsligt när man hade kört det här ett tag så var jag bättre än min kompis. Och samtidigt så kunde man ha 20 konton som spelar samtidigt. Så jag blev extremt mycket bättre än min kompis. Och till slut så ägde jag en stor del av ekonomin i spelet och liksom var. Du var nummer ett all time i hela spelet då. Inte riktigt. Det fanns de som hade spelat otroligt mycket längre som var svåra att slå, men man ägde liksom en stor del av spelet och var väldigt högt upp. Och sen så skiftade det över till någonting annat. Ja, men precis. Jag hittade en bok i en sån här bokaffär när vi var i USA om hur man bygger appar. Och bara fastnade för det här helt. Så jag köpte en dator och boken och sen bara satt i den där boken i flera månader och läste. Och det där mynnade ut i första appen som var att spara bilder via Snapchat. Det här var inget som man kunde göra innan utan bilderna skulle ju försvinna. Det var syftet. Men vi lyckades ta fram en app där man kunde spara dem och de aldrig försvann. Okej, och du gjorde du själv eller gjorde du med någon kompis Ja, eller? det var jag och en kompis som gjorde det här. Och så gjorde vi bara för det här var ett problem vi hade själva och ville kunna göra. Och sen så anade vi att det är nog fler som vill göra det här. Så vi publicerade det ute på App Store. Det hände ingenting första veckorna. Men sen så hittade vi en guide, så här, om man byter namnet så det innehåller Snapchat, då får man mycket mer nedladdningar. Och helt plötsligt så Alltså tog det iväg. rubriken på hela appen, eller? Exakt, rubriken. Om Ja. man lägger in det där. Och helt plötsligt så rankade vi nummer två när man sökte på Snapchat. Oj. Och fick du mycket nedladdningar då? Ja, men då exploderade det ju verkligen. Så vi var topp 100 i de flesta länder till en början. Och sen fortsätter upp till topp 10 i nästan alla länder. Hur många nedladdningar hade du? Till slut så fick vi drygt 2 miljoner nedladdningar. Och var det gratis eller fick man? Nej, utan vi tog först $1 för det här. Och sen när vi började komma upp på topplistorna så kom jag ihåg att vi satt i skolan, jag och min kompis, och bara, nej, men om vi ökar priset nu så då kommer vi tappa allt. Liksom. Men sen gjorde vi det ändå. Och så fortsatte det gå upp, liksom. Så då den app som fick 2 miljoner nedladdningar som ni tog 20 000, 20 kronor svenska ungefär för varje nedladdning. Ja, $2 i alla Två fall. dollar. Ja, det var lite mindre vid den lite mindre då, tiden. Exakt. Ja.
7-8 spänn kanske då. Det måste ju vara en väldigt konstig grej som var 15 år gammal. Ja, då, exakt. Ja, det var ju väldigt orealistiskt. Du bodde ju i centrala Stockholm, mitt i smeten med allting. Eller nej, du bodde... Nej, nej inte direkt. Nej, vi bodde i ett litet samhälle som heter Hampetorp utanför Örebro. 3,5 mil utanför. Så det var ju väldigt svårt att ta sig någonstans. Liksom. Det var verkligen landet. Hände någonting med livet när det hände då? Blev det konstigt på något sätt eller blev det bättre på något sätt? För du, basically kunde du ju pensionera dig vid 15 då om du hade velat. Ja, men det var en helt annan frihet som man hade. Och det var ju liksom man började hitta liksom vad är det jag brinner för egentligen. Och ja, helt plötsligt ville jag göra fler appar. Påverkade det dig mycket hela den här historien om att dina föräldrar med sport och att du var tvungen att flytta och det här med att din pappa jobbade mycket med datorn och de här grejerna. Skulle du säga att livet hade varit annorlunda? För det måste ju ha varit en tuff situation också. Det är så lätt att se. Man tittar på rubriken på den här filmen, går in och lyssnar på det här videopoddavsnittet. Och sen så börjar man lyssna och sen tänker man så här. Vad fan? Vadå? Fick 2 miljoner nedladdningar för $2 när han var 15. Och sen så byggde han upp det här bolaget och det är rätt lätt att tappa kontakt så eftersom det är svårt att känna igen sig. Skulle du säga att den här starten påverkat dig? Ja, men det var ju väldigt tufft såklart. Och jag tror datorn var lite räddningen i det hela. Och verkligen hitta ett intresse som man kunde liksom ta ut sin energi på. Så annars hade livet sett helt annorlunda ut. Jag hade nog varit en fysiker i något labb och hållit på en massa med idrott. Liksom. I den här liksom, resan av de här tidiga åren, om du skulle ge någon lärdom till någon som kanske har varit med om tuffa saker. Vad tog du med dig av det här som faktiskt gjorde någonting bra för dig och för andra? Men det är väl att se möjligheterna i situationen ändå. Även om det är tufft så kan man hitta något intresse som man verkligen gillar där man kan... pusha extra hårt och ta ut lite av den här frustrationen och energin och vända det till något gott. Liksom. Ja, jag tror jag håller verkligen med om det. Jag hade en period när jag var mobbad när jag växte upp och att då sen trycka in det i någonting väldigt positivt. Den energin, det är som att det byggs upp en motor som personer som inte har varit med om sådana saker, den är nästan omöjlig att förstå, där man kan bli besatt eller där jag i alla fall har blivit besatt av vissa saker så att grejer händer och man pushar igenom saker som har så. Verkligen.